Hörs mästarnas mästare i Sverige, så istället för att äta kofta har jag fått ta på mig en. Är det strax mellofinal? Den här lilla paddan fick vara med idag. Oj. Jag tittar på Daily in i kameran. Välkomna. Vi startar dis, trailer, SVT. Det säger något om kor och får. Ska jag stanna när jag har fallit eller ska jag gå i bild? Tystnad! Upp och sätt 90 grader, vad du känner. Är det 90 grader, Danne? Ja, det tycker jag. Det var väldigt bra där, du. Det gör det inte. Och så ställer du upp, ska vi ta ett mått mot handlederna. Så här liksom? Ja, typ. Ja, det är det. Jag har mått i bara. Det är 58. Yes. Håll den rakt upp. Rakt upp då? Men spindel som har spunnit upp med. Rätt över ner. Kan du bara springa bort och ta bort regnskyddet för din kamera? Jag spänner fast vikterna för kamerakranen. Helt plötsligt. Det är Sandra borta. Det finns ingen som ser henne. Jävlar, ska man stå här? Ja, vi väljer. Jag kör majsvete. Första reaktionen, de är bara trötta. Då känner vi har lite tempo på det här så att liksom Micke går in och säger okej, då är det nästa förstånd. Då kan vi något där du bara går omkring lite grann här så tar vi lite bilder på dig. Just nu så plockar vi på extra på eller bilder till den här tävlingen. Vi kan inte synas under tiden vi springer i labyrinten, så det får vi ta. Och så kan vi ta och springa tillbaks. Samma väg, fast du kan ta höger när du kommer bort där du började. Varsågod. Det här är en steadicam som gör att bilderna blir lite mjukare när vi springer runt på ojämna underlag. Mästarnas mästare, program 4, medicinboll, Mickes påa. Medicinbollen designades en gång i tiden för att plåga människokroppen i syfte att stärka den inför större uppgifter. Ska vi ta den igen, för jag gick fel. En gång till. Hej, Thomas heter jag. Jag är sjuksköterska här på inspelningen. Jag ska väl se till så att deltagarna är så pigga och fräscha som möjligt. Så nu är det snart dags för tävlingar, så nu är det dags att göra sig redo. Alla sex fotograferna är här idag. Idag toppar vi laget. Näst sista dagen, yrkebanan, imorgon är jaktstart och sen är det mest lag finalen. Vad säger jag? Jag älskar när det tänker. Ja, det måste man göra det. Ja, det får anpassa sig. Osäkra. Ja. Så liksom, ja, osäkra man. Precis. Ja, vi kan ju säga det till dig. Vilket gjorde att tävlingen flöt i väg, kan man säga. Vi håller på att bygga om tävlingen. Från vattentävling till en strandtävling. Samma syfte, samma mål. Men kort, istället för blött. Så är dresskoden på det här. Och så är det låtta att ta ordning. Så jag gissar att det här är en av våra mest spektakulära platser. Kan du stå helt still? Inne i labyrinten, lalalala. Förlåt. Tack, vi gör den samma sak en gång till. Ja, jag gör en sänkning här på mig. Ja. Andra hållet. Jag tror han är vilsen på riktigt. Han kommer aldrig komma ut här om inte vill. Där, och så tar du vänster där. Och sen som en Jesusfigur bara öppna armarna upp i luften mot drönaren. Du ser när drönaren sticker iväg nu från sin position. Och när den har lyft i typ 3 sekunder, då gör ditt Jesus-move. Det är viktigt att frysa rörelsen och hålla den. Och sen länge. Håller du den rörelsen så länge du orkar. Tills det börjar verka i axlarna. Okej. Okay. Tack. Ja. Vi kör med på den här produktionen 16 trådlösa system. Annars får vi ju ta till lite andra metoder då. Kan vi få in 10-12 kanaler till? Jag håller på att byta kläder på de här petterna. Så igår så hade de entrenörsdräkter som typ som de gjorde lumpen.
Och idag är det lite mer så här 70-talstema med tweed. Så det är viktigt att hänga med i trenderna. Finns det fram och bak på dem där, eller? Ja, det är lite svårt att se. Men här finns det ett kiss. Det där, det är fotograf. Det är så de jobbar. Klappa! Ja. Nej, det måste jag ta om. Det var dåligt. Vad är det för kostym på mikrofonerna idag då? Jag tror det är en sån här brittisk camo. Take two! Jag bingar alla OP-kamerorna. Så idag har vi 6 stycken kameror. Och det är ganska schysst väder, så det är inte för mycket jobb. Jag ser till att alla kamerorna matchar med varandra. Både i färg och exponering. Och se till att alla bilder är rätt exponerade, helt enkelt. Vi kom på det att lite kalk kan vara svårt att få tag i ibland när man är i vissa länder. Så vi har börjat med vetemjöl. Hej mästare! Hej! Vin! Så autentiskt! Har vi bild på kossorna eller ska vi få den där? Vi tar en kossa, en variant utan kossa också. Backa nog igen då. Den är ju bra ju. Varför ska vi inte? Men man tror ju att det är skämt. Den låter lite för bra. Det är ju bara lite för givet. Ja. Vi tar en utan kossor. Toppar vi disk. Fixa med GoPro såna här. Och ta effektbilderna. Jag ska bort lite. Fördel här med någon som har långa armar. Du är okej. Vi kommer fram till att det var en älskog där borta. Det var det. Mästarsmästare, program 4. Program 2. Hej mästare! Hej! Om vi tittar på hela mänskligheten som sakta kryper upp på 10 miljarders sträcket. Nämen! Alltså den här fina granen här, den är tyvärr i bild här på min kamera. Så vi kommer nog behöva frisera ner den här lite grann. Nu ska jag gömma, vad heter det, micken här. Det är bara så lite ovårat. Elkontroll. Spännande. Spännande. Mm. Spännande. Jag och Bengt har ju liksom samma avstånd. Jaha, det känns inte som att man vill inte ha någon kyss av den här elstängslet. Ja, precis. Men det är det mesta man inte ska kyssa. Det brukar vara kall och stadig på honom. Trailer SVT, nöje. Den 14 mars drar vi igång igen. Och ni hänger förstås med. Välkomna till Mästarnas Mästare. Det blir inte alls det. Den 14 mars. Mästarnas Mästare. Smäller. Nej, tusan. En gång till. SVT-trailer. Finalsöndag.